Sembrano, però. Ah, jag tror jag kan ta med min yxa. Jag går och hugger lite träd. Vänta lite. Var där alla? Är det bara kor och gris? Hur kom du ut? Vad gör de? Kanske jag gör ett litet. Men det ska nog inte vara för mycket. Vi kan ta och hugga ner det här trädet. Sen går vi tillbaka. Ja. Det verkar vara en väldigt fin så. Men vart är alla? Just det, jag undrar. Plötsligt. Jag har varit med så lite träd. Kanske kan sätta ut det utanför här. För jag hugger ner dem till plankor senare. Jag sätter det på baksidan. Det är nog lite större plats. Jag ska inte glömma bort att göra det. Jag kan farma min lilla farm så länge. Ja. Sådär. Lägger vi in det där, sen kan vi ta den. Sen, jag är inte riktigt hungrig än. Vi står här och tittar ut. Vad är det som låter? Skelett. Jag måste göra med stridsredo. Ta med mig det här. Nej. Aj. Sluta. Jag är för ung för detta. Vad är det som hänt? Jag sov, era jävla rabialer. Försökte du ta? Vänt. Jag borde flyga mig på. Flyga mig på. Jag måste flyga. Jag känner att jag bodde där. Jag bara bor. Jag fick springa en hel natt utav er. Vad finns det?